Otillbörlig informationspåverkan hotar opinionsbildningen. Denna påverkan är skapad av främmande makt. Och det är då vi på NPF kan agera. Och vi agerar bara mot yttre hot som främmande makt är. Jag ska nu förklara hur du kan se om ett budskap kan vara otillbörlig informationspåverkan. Den består av 3 delar. Om budskapet är vilseledande, avsiktligt skapat och störande för våra skyddsvärden så kan det vara otillbörlig informationspåverkan. Alla dessa delar behöver finnas med för att definitionen ska vara uppfylld. Och jag ska utveckla dem och börja med vilseledning. Främmande makt vill vilseleda för att nå sina mål mot oss. Och de gör detta genom att kommunicera på ett normbrytande sätt, det vill säga genom att ljuga och vilseleda. Och det är just för att det är normbrytande som vi menar att någonting är otillbörligt inom informationspåverkan. Normbrytande och otillbörligt betyder egentligen samma sak. Normen för bra kommunikation är ju i alla samhällen att tala sanning, men det sker inte i otillbörlig informationspåverkan. Den andra delen, det är att det är avsiktligt skapat av främmande makt. Det är inget misstag att de sprider ett budskap, utan de vet mycket väl vad de håller på med. De kan ha lagt stora resurser av tid, personal och pengar på att skapa både budskap och en slags infrastruktur för att sprida information. Det kan vara både äkta och falska hemsidor, tekniska nätverk för att automatiskt översätta och skapa information och sedan snabbt dela denna och skapa interaktion. Den tredje delen är att otillbörlig informationspåverkan också ska vara störande för Sveriges skyddsvärden. Och störande behöver inte betyda att du stör dig på budskapen. Man kan också se det som att budskapen är skadliga för oss och för den fria opinionsbildningen. Att något kan gå sönder i våra samhällen om tillräckligt många tror på de skapade budskapen. Till exempel tilliten till demokratiska värderingar. För att förstå otillbörlig informationspåverkan ännu bättre kan den jämföras med en idealbild av hur opinionsbildning kan fungera. Den ideala opinionsbildningen kan ha många nyanser av vilseledande och normbrytande information utan att det är otillbörlig informationspåverkan. Den ideala opinionsbildningen är där information är transparent och verifierbar. Det finns tydliga källor till det man påstår och vi har tillit till våra källor. Vi tänker oss också att åsiktspluralism, det vill säga att många olika röster får höras, det stärker demokratin. Och när åsikterna väl möts och debatterar så utvecklas demokratin. Tolerans för andras åsikter stärker en konstruktiv debatt. Det vill säga att i den bästa världar ska man försöka underlätta för den man debatterar med att få fram sin åsikt. Och det är det här vi ska skydda. Den fria opinionsbildningen och demokratin. Varför fungerar otillbörlig informationspåverkan? Jo, det beror på att olika sårbarheter utnyttjas. Och sårbarheten är det som gör en person eller en organisation eller ett helt land mottagligt eller känsligt för ett angrepp. Främmande makt vill påverka våra uppfattningar och beteenden och försöker genom detta ofta komma åt just våra sårbarheter. Det finns i huvudsak 3 sårbarheter som jag ska nämna här. Först ska jag berätta lite om sårbarheter i mediesystemet. Medier är en grundpelare i vårt demokratiska samhälle. De ger oss tillgång till information, skapar insyn i maktutövning och ger människor möjlighet att delta i samhällsdebatten. Den snabba teknikutvecklingen och digitaliseringen har förstärkt dessa styrkor. Idag kan nyheter och berättelser spridas bredare och snabbare än någonsin. Samtidigt innebär utvecklingen nya utmaningar. När det blir enkelt för vem som helst att publicera innehåll och när sociala medier belönar det som väcker starka känslor och får oss att klicka ökar också risken för att vilseledande information sprids. Algoritmer som styr våra flöden och sökresultat kan förstärka denna effekt. Vidare kan man se sårbarheter i opinionsbildningen. Här utnyttjas händelser och centrala frågor i samhället som engagerar människor i försök att göra dem arga och upprörda och splittra grupper i samhället. Främmande makt studerar oss och använder sina påverkanstekniker för att medvetet spä på känslor av oro, rädsla eller misstro som gör att människor kanske slutar lita på varandra eller på myndigheter. Detta kan skada inte bara sammanhållningen i vårt land utan även hela samhällets motståndskraft mot falsk information.
Olika så kallade troll kan ge sig in i en diskussion och radikalisera och polarisera genom att spä på de åsikter som redan finns. Det finns även kognitiva sårbarheter, det vill säga sårbarheter som uppstår i våra hjärnor till följd av hur de fungerar. All den information som vi utsätts för i dagens samhälle är svårtolkad för våra hjärnor. Och de känslor som informationen skapar överträffar ofta fakta i viktiga frågor när vi ska fatta beslut. För det viktigaste för oss människor är att vi känner att vi är i ett sammanhang, ett socialt sammanhang. Och då är den tillhörigheten till den sociala gemenskapen viktigare för oss än att gemenskapen tror på samma fakta. Och det är ibland svårt att uttrycka en åsikt som går emot vad gemenskapen tror på. Otrygghet och oro minskar vår förmåga till kritiskt tänkande. Våra känslor påverkar också hur vi tolkar information, hur vi fattar beslut och hur vi ser på världen omkring oss. Det viktigaste du kan ta med dig är detta. För att det ska klassas som otillbörlig informationspåverkan så måste budskapen komma från främmande makt och ha som avsikt att vilseleda och skada våra skyddsvärden. Ideal opinionsbildning har tydliga källor, många åsikter hörs samt att debattklimatet är tolerant för andras åsikter. Sårbarheter finns i mediesystemet, opinionsbildningen och kognitionen. Du behöver också vara källkritisk även när du är i ett socialt sammanhang som du tycker är viktigt för dig. Du kan öka din förmåga och stärka din motståndskraft mot otillbörlig informationspåverkan på förmågeportalen på npf.se. Och då bidrar du till att skydda Sverige och skapa ett säkrare samhälle.